idag så finns det ungefär en 75 stycken sådana här som vi ska hämta nu. Det är de här fjällnära fjällkorna. Det är sådana som har gått i, man kan säga, i väglöst land, som aldrig har blivit påverkade av den moderna avelsboomen. Och det är de här två är en stam från ren lillhärjobygget uppe i Härjedalen. Fjällnära fjällko är en svensk lantras. Den har under många år varit utrotningshotad och är en av de arter som är föremål för ett räddningsprojekt. Det var under många år helt bortglömda och kvar fanns endast en liten spillra. Det finns idag i Sverige ett litet antal personer och föreningar som arbetar hårt för bevarandet av våra svenska lantraser. Och två av dem är Kurt Persson från Körsveka i Knäret och Ronny Olsson från Gyllsjö i Klippan. Ja, jag kommer fel här. Vänta. Djuren vi ärvde är en dokumentärserie som skildrar arbetet med att bevara en del av det svenska kulturarvet. Den handlar om människorna och deras engagemang med att bevara, sprida och väcka intresse för de svenska lantraserna. Den här filmserien inleds med filmen Koköpet i Klippan, en småbondes vardagsäventyr. Koköpet i Klippan, en film av Eva och Jörgen Persson. Köp den på www.sigalproduction.com.